Och just det, jag ska ju presentera. Den ser så bra. Ser bra ut om jag har håret på en sådär, eller ska jag ha på båda? Ta på båda. Egentligen så ser det bättre ut om jag sitter lite snett. Hej! Nu tänkte vi... Jag tänkte svara på lite frågor, så... Jag har Bisa med mig. Hon har somnat. Men mamma tänkte ställa några av era frågor, så ska jag svara på. Då har vi första frågan. Mm. Vad har du för sjukdom? Jag har psoriasis artrit, som är en ren reumatisk sjukdom som sitter i lederna då. Så jag har ledinflammationer i olika delar av kroppen då. Och sen så av det så har jag fått en Tietze-syndrom som jag har i revbenen. Så jag har väldigt stora ledinflammationer här och sen, ja. Vad händer när man har psoriasis artrit? Ja, det är ju ledinflammationer som man får i större delen av kroppen. Man får, det är ju värre när det är kallt ute, så jag får mer ledinflammationer under vintern och när det är kallt. Så det är ju, i stort sett är det ju ledinflammationer som man har problem med, så det är lederna som bråkar. Du verkar alltid så glad. Är inte det svårt när man har så ont som du har? Jo, alltså, jag är väldigt så här, glad av mig. Så oavsett om jag har ont eller inte, så tycker jag att det är onödigt att jag går runt och liksom, alltså, verkligen känner efter om jag har ont. För jag vet att jag har ont varje dag, så då kan jag gärna vara glad. Men ofta liksom, när jag kommer hem och slappnar av, så känner jag verkligen efter ont man har. Så det är ju många dagar när jag kommer hem och liksom, är hemma under helgerna när man liksom blir riktigt sjuk. Det är då man liksom känner av hur kroppen egentligen mår. Har du mycket ont? Jag har jättemycket ont nu under vintern när det har varit minusgrader och så. Alltså kallt överhuvudtaget så är liksom, det är väldigt ont på större delen av kroppen. Är du att det någon gång det känns extra jobbigt att vara sjuk? Ja, det är det. Alltså om jag är hemma typ med familjen och får så här extra, alltså någon sån där anfall eller sådana grejer. Att det liksom var riktigt, riktigt dåligt, då känns det mer okej. Än om jag typ är med några kompisar. Då kan det kännas väldigt jobbigt. Och det värsta är väl om man är i skolan och börjar må riktigt dålig. För det här är ju liksom, jag kommer typ inte därifrån. Det grejen är att mamma och pappa vill ju typ inte att jag ska gå själv om jag mår så här dåligt. För då blir det liksom, det börjar snurra huvudet och sen kan man svimma efter ett tag om man inte liksom lägger sig ner och tar tabletter och sånt. Så, alltså när jag är i skolan och börjar må dåligt, det är då man får lite halvpanik. För då vet jag att det tar så lång tid att ta mig hem och ta mig liksom någonstans. Det är liksom då jag är som värst. Varför tog du kortisonsprutor? För att jag har väldigt stora ledinflammationer. Och lederna här i min hand var, det var som en stor bulla. De hade liksom svullnat upp jättemycket. Så då behövde jag ta kortison där. Okej, så det var de jag tänkte svara på idag då. Vill du komma här? Puss. Kom. Vill jag komma och presentera dig? Kom. Kom. Så. Finka. Åh, det är så. Hej då, Pris. Jag var i alla fall, men tryck inte det jag tänkte svara på idag. Nej, det var i alla fall det jag tänkte svara på idag. Men jag ska börja bli bättre med att göra videobloggen nu, så ni kommer säkert få se någon pris. Någon video snart igen. Hej då! Hej då!